Hej allihopa och välkomna till ännu en video från Gör dig själv instruktioner. I dagens video ska jag visa er hur jag har gjort det här trevliga pannbandet eller hårbandet eller vad vi ska kalla det för. Jag har använt mig av ett fuskpälsgarn. Jag visade det på kanalen här för ett par veckor sedan, så om ni prenumererar så kommer ni säkert ihåg det. Den här gången ska jag dock sticka. Jag provade mig på att virka en testlapp bara när jag visade det här garnet. Och det gick bra, men idag så ska jag försöka sticka med det här. Då ska vi ta oss en närmare titt först på själva garnet. Så här ser det ut. Och som ni ser så är det som en fuskpäls. Det är egentligen inte ett garn, utan det är väl egentligen en enda lång tygremsa skulle man kunna säga. Jag ska visa det närmare alldeles strax. Här har vi stickorna som jag ska använda och som ni ser så kan man skruva loss dem från den här nylonlinan eller hjälpstickan heter det ju när det är en sån här lina. Så jag kan alltså ta bort den här linan om jag vill och jag tror att jag kommer köra utan den idag. Man brukar ju mest använda den om man ska sticka någonting runt. Och det ska vi inte göra. Så vi ska alltså göra ett pannband. Jag kommer att göra det 6 maskor brett. Och sen kommer jag kommer mäta på längden. Så jag vill komma upp i 50 cm. Så det blir liksom en enda avlång bit. Och sen kommer jag bara att fästa ändarna i varandra. Så att det blir en ring. Ett pannband alltså. Så vi sätter väl igång här med att lägga upp maskorna först och främst. Och nu ser ni här vad jag menar, att det är ju egentligen inte en tråd utan det är en lång remsa av ett vävt tyg liksom. Jag kanske glömde att säga det, men det är gjort av 100% polyester. Och det som rekommenderas i storlek för stickor eller virknål är 7-8 mm. Och jag använder mig av mina 7 mm stickor. Okej, så nu har jag lagt upp 6 maskor. Så nu kan jag påbörja själva arbetet då. Så jag ska helt enkelt föra över det här till arbetsstickan. Och jag ska som sagt komma upp i 50 cm. Och förresten, när jag bestämde mig för att göra 6 maskor så egentligen så spelar inte antalet maskor någon roll, utan det är hur brett ni vill ha det. Okej, den första maskan kommer vi bara föra över, som vi alltid gör, till arbetsstickan. Och sen, nu ska vi bara göra vanliga rätmaskor. Det är ju lite svårt här med det här garnet i och med att man inte riktigt ser var själva tråden är i och med att det är så himla fluffigt. Det är nog garanterat bättre om man har lite stickvana när man använder sig av det här fuskpälsgarnet i och med att vi liksom inte riktigt ser maskorna. Så vi måste liksom lita mycket på våran känsla. Okej, så här ser första raden ut och som ni ser så ser man ju i princip ingenting. Man ser bara en massa ludd, men maskorna finns där. Så det var första raden, så vi vände på det här och nu för vi över första masken precis som vi gjorde raden innan. Och sen följer de här rätmaskorna. Och mitt trick här det är ju att liksom använda mig av stickan för att liksom känna mig mellan de två nästa maskorna. Och sen låter jag liksom stickan glida ner där och ta tag i den öglan som liksom finns där. Så om jag inte kunde göra det så vet jag inte riktigt hur bra det här skulle gått. Det var lite lättare att virka för virknålen har ju liksom som en liten krok som tar tag i garnet själv, men det gör ju inte stickorna. Trots detta så går det faktiskt ganska bra. Och som ni ser, man ser ju liksom inte hur stickningen ser ut.
Och här ser ni lite tydligare vad jag menade med att det liksom är ett vävt tyg egentligen. Och att det här bara är liksom en lång remsa egentligen. Och man ser ju egentligen inte heller att det här är liksom stickat nu eller virkat, utan det ser ju precis ut som om det vore bara en tygbit av det här fuskpälstyget som garnet egentligen är gjort av. Då ska vi se här. Jag är nästan klar. Jag ska bara kolla här om jag verkligen har kommit upp i önskad längd. Och det ser ut som att jag har. Och då kommer jag avsluta. Och det gör vi ju genom att kasta av maskorna. Okej, så vi flyttar över den första som vi alltid gör. Och nu ska vi alltså då maska av. Om ni inte vet hur man gör det, så är det här inte idealt att lära sig i den här videon eftersom man inte ser. Men vi ska helt enkelt få loss arbetet från stickorna och avsluta det handlar om. Så vi trär liksom en maska igenom nästa. Så att vi bara har en hela tiden. Så vi gör oss av med maskorna. Och till slut har vi bara en kvar och då drar vi igenom den lilla tåten som är kvar och sen vips så har vi avslutat. Nästan klar. Det är lite knöligt här på slutet som ni ser. Jag har ju gått ganska smidigt hittills. Men nu är det på G här. Jag har bara ett par maskor kvar här och sen är vi klara. Sista här. Allra sista. Yes, sådär. Nu har vi alltså bara en kvar. Och ni ser ju här, man ser ju ingenting eftersom det är så fluffigt. Okej, så resultatet är ju här att det bara ser ut som egentligen en tjockare variant än om det bara skulle vara ett stycke fuskpälstyg så att säga. Men precis, det blir lite tjockare, lite mer textur. All right, så det här ska alltså bli ett pannband då, så jag kommer nu att fästa ändarna i varandra. Väldigt praktiskt då att vi har kvar den här tåten, så jag klippte inte av för kort. Och man kan göra på olika sätt här, men jag tror att jag ska göra det riktigt enkelt för mig. Och helt enkelt ta en grov synål. Och sen ska jag kommer bara sy. Och nu är visserligen den här tråden ganska tjock i och med att det är fuskpäls. Men å andra sidan så är ju arbetet också tjockt och fluffigt. Så man kommer ju inte se de här stygnen. Så som ni ser här så använder jag mig inte ens av någon speciell precision, utan jag bara kör igenom liksom, eftersom det ändå inte kommer synas. Så man kan ju absolut säga att det här är ett ganska förlåtande projekt. Det syns ju inte om man har slarvat eller gjort lite fel, i och med att det försvinner i det här fluffet. Jag har väl ett stygn kvar här. Och det fiffiga är ju nu också att nu hamnar jag liksom bredvid den här tåten som hänger från början av arbetet. Så jag har ju liksom två tåtar som jag nu kan knyta ihop med en dubbelknut. Sådär, färdigt. Och som ni ser är det
till och med lite stretchigt. Så det här blir ju varmt och skönt att ha kring öronen på vintern. Nästan som en mössa, fast ingenting upp till så att säga. Jag tänker till och med att jag hade faktiskt kunnat göra den här lite smalare. Även om det bara var 6 maskor så blev det ordentligt brett faktiskt. Ja, det var allting för dagens video. Tack så mycket för att ni tittade. Skriv gärna i kommentarerna och berätta vad ni vill se mer av på kanalen här i framtiden. Glöm inte att prenumerera. Ge mig gärna en tummen upp och vi ses förhoppningsvis i nästa video.